Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Det är dags att planera 2024s allra första TBR i januari. Jag har en del böcker som jag ser sjukt mycket fram emot. Och jag kör ju samma sak som mina vanliga bokutmaningar som ni såg i förra veckans video. Men det är ett par stycken. Jag tänker vi kör igång och jag är så pepp på att berätta vilka böcker jag ska läsa. Vi börjar med den här damma av utmaningen. Den utmaning jag prioriterar. Och här har jag 2 stycken böcker som inte är jättedammiga. Jag ska vara ärlig. En av dem är snart 1 år gammal nästan. Jag börjar med den. Det är en bok som jag köpte på bokrean. Alltså för februari 2023, så nästan 1 år. Jag pratar om Simantov av Asaf Asheri, kanske hon uttalar det. Jag vet inte så här jättemycket vad det här är, förutom att det här ska vara en deckare med en sci-fi touch. Jag vet inte så mycket mer än så faktiskt. Det ska bli så himla roligt att jag har varit sugen på den länge. Jag hade hoppats på att läsa den i somras, men det blev inte av. Men den här, nu ska jag ta mig igenom det här. Jag vet som sagt inte. Sci-fi touch, det är i alla fall en polis, missing girl, någonting. Jättespännande. Den andra damma av är faktiskt, jag kommer ta 2 flugor i en smäll med den här boken. Det här är en damma av, men det är också en världslitteratur. Så jag börjar året 2024 med att åka till Sri Lanka. Och då ska jag läsa The Seven Moons av Mali Almeida. Det här ska vara en magisk realism grej. Det här är verkligen så här, utåt sett ska det här verkligen vara en bok för mig. Mali är gay. Han har inte kommit ut som gay, men det här är 90-talet, 1990, början av 1990. Han blir mördad och så får man följa med honom i efterlivet. Hur han ska navigera och försöka hitta vem som har mördat honom, men också ett sätt för honom att ta kontakt med sina nära och kära. Det är lite så vet jag har inte läst så jättenoga, men kolla vad snygg den är. Den är så snygg och jag ser verkligen fram emot att läsa den här. Jag köpte den bokmässan i år, så den är inte alls så jättedammig, men jag är så sjukt pepp på den här boken. I bokklubben så ska vi läsa Rakbladstårar av S.A. Cosby. Den här har jag velat läsa jättelänge. Jag har hört jättebra om den här författaren. Jag har en annan bok av den här författaren. Det handlar om 2 stycken pappor, en afroamerikan och en vit, vars söner är gifta med varandra. Och ingen av de här papporna, de har suttit i fängelse och ingen av de här papporna har bra kontakt med sina söner. Men det här paret, de här sönerna, de blir mördade och de ska liksom gå igenom, och de här papporna hittar varandra på något sätt i det här någonting. Jag vet inte, som sagt, jag vet väldigt lite om den här boken också. Ser jättemycket fram emot den här boken. Jag har hört så bra om den. Och som sagt, jag har en annan bok om författaren hemma, men jag vill börja med den här, för det här ska vara hans bästa. Jag tänker att jag börjar med hans bästa. Och det här är en bok som jag faktiskt har velat läsa länge. Jag har den som e-bok, men jag funderar på om jag ska lyssna på den. Så jag vet inte hur jag ska läsa den, hur jag ska ta till mig den här boken. Men det är ju nästa bokklubbsbok, så den ska ju läsas. I bokcirkeln så ska vi åka till Indien och vi ska läsa Midnattsbarnen av Salman Rushdie. Jag vet inte så mycket om den här, förutom att det är en tegelsten. Förutom att en modern klassiker, kanske man kan så säga. Den här, jag vet faktiskt inte så mycket mer vad den handlar om, men den ska vara riktigt bra. Det ska vara en modern klassiker, en klassisk bok som man har hört talas om och sett lite här och var. Jag tror att jag ska låna den från biblioteket, den här boken faktiskt. Och den här ser jag fram emot att läsa också. Det blir ju en indirekt världslitteratur, men jag ser verkligen fram emot att läsa den här otroligt mycket. Jag är lite nervös inför tjocklekar, men det ska nog gå bra. Sen kommer jag fortsätta att läsa Grandmaster of Demonic Cultivation. Jag har första boken här. Jag visar bara första boken, men jag har precis börjat på andra boken. Det här är en serie, kinesisk fantasy. Det här är en bokserie som har 5 böcker.
som sagt, jag har precis börjat på bok nummer 2. Så jag vet inte om i januari om det blir bok nummer 3, 4 eller 5. Jag vet inte. Jag ska pausa efter bok nummer 2, ska jag pausa och läsa en annan bok. Så det kanske blir bok nummer 3. Men det här handlar om, det här är ju HBTQ-tema. Det handlar om 2 stycken, Lan Wangji och Wei Wuxian. Wei Wuxian har då flörtat lite med mörka krafter. Han är hatad. I början av serien börjar med att han dör. Men 16 år senare så är det någon som återupplivar honom. Och han måste liksom, vad var det som hände? Och så är det både nutid och dåtid. Och så är det kärleken mellan Lan Wangji och Wei Wuxian. Så jag ser väldigt fram emot att fortsätta den här serien. Den här serien har gjorts, en tv-serie har gjorts baserat på de här böckerna. Jag älskar den serien. Tv-serien. Så det ska bli kul att få liksom bara uppleva den i bokform helt enkelt. Jag vet inte vilken bok av dem i januari det blir. Men det blir den här serien definitivt. Så då, nu kommer vi till min absolut favorit bokutmaning. Det är nämligen den som jag låter slumpen välja vilken bok jag ska läsa ur min Goodreads att läsa-lista. Nytt nu är att jag inte kommer ha maxantalet. Alltså jag har ungefär 780 någonting böcker i min att läsa-lista just nu på Goodreads. Jag sänker den siffran i appen och lägger den på 500. Där är det böcker från 500 och uppåt är det böcker från 2021 och fram tills nu då. Så de räknar inte jag med. Jag låter inte slumpen ta de här senaste böckerna jag har lagt till, utan jag vill ha de här lite äldre böckerna. Så ni vet, så maxantalet kommer vara 500. Jag ska bara hämta min telefon, sen så kör vi igång. Så där har jag telefonen. Jag har datorn och stativet mår bra. Nu ska vi se. Ja, så max 500. Vi ser här och där är datorn. Och där är den. Och så. Ska vi se. Spela in. Okej. 374. Spännande. 374. Där har vi den. Hörrni, titta här. Tyst hav av Isabella Lövin. Jag har en annan bok av henne. Oceankänsla. Som jag köpte bokmässan. Den här la jag till 30 augusti 2020. Så det känns jättebra. 4 år ungefär. Blir det? Ja, 3,5 så. Och men jag ska vara ärlig. Tyst hav har jag velat läsa mycket längre så. När jag pluggade till journalist så kom hon och föreläste för oss. Eller hon hade en grej. Och det var ungefär 2007, 2008 någon gång där. Så jag har velat läsa den här mycket längre än så. Så jag ser väldigt fram emot den här. Jag ska bara kolla att den finns att låna på Bibblan eller på Bookbeat. Att jag måste... För jag tror faktiskt att jag ska köpa den här också om jag ska vara ärlig. Men jag dubbelkollar, vänta ett tag. Det är ju så här miljögifter, hot mot fisket. En helt enkelt reportagebok om havet. Och ni känner ju mig, hur kan jag tacka nej till det? Jättespännande att äntligen få läsa den här boken. En reportagebok så det även får lite facklitteratur i den här listan. Så då har vi ett helt gäng med böcker. Jag var tvungen att byta, min kamera dog. Så nu har jag tagit en annan telefon. Så vi får se hur det här blir. Jag ber om ursäkt för det. Jag har haft lite problem med både stativet och min telefon. Så det kanske är bra för jullov, för det är det jag tänker ta. Det här är sista videon för i år. Jag kommer tillbaka slutet av januari, början av februari igen. Och då kommer jag att sammanfatta mitt läsår 2023. Jag låter december få bli läst, om ni förstår vad jag menar. Jag låter mig få läsa ut det här året innan jag ger er statistik. Innan jag ger er mina bästa och sämsta och böcker för 2023. Så ni vet, jag kommer komma tillbaka i början av... slutet av januari, början av februari med att sammanfatta 2023. Jag gjorde så i år också och det kändes bra. För då vet jag att till 100% det jag säger till er är sant helt enkelt. Men jag är så pepp på de här böckerna, måste jag säga. Jag känner att min läsvacka sakta men säkert börjar liksom
försvinna och förhoppningsvis är den bara ett minne blott snart. Men jag är så sjukt pepp på de här böckerna och jag är såklart nyfiken på hur tänker ni starta det här nya läsåret? Har ni ett par böcker som ni ser sjukt mycket fram emot att börja året med? Berätta för mig i kommentarsfältet så hörs vi där. Vi syns i slutet av januari, början av februari. God jul och gott nytt år på er. Jag kommer säkert komma tillbaka med en läsvlogg såklart. För att vi har ju en slumpenbok i december som ska läsas också. Och även i januari, så vi får se. Men själva videorna kommer jag komma tillbaka med i slutet av januari. God jul och gott nytt år på er. Och ta hand om er så syns vi. Ha det bra. Hej då!